Det blir en liten skräll här i V5-inledningen. Thomas Urberg vinner nämligen med Evolution on Track. Anders Jensen tränar, grattis. Tack så mycket. Vad säger vi om Evolution on Track ikväll? Ja, att det skulle vara någon skräll förstår jag inte riktigt. För att hästen gick ju fantastiskt bra till slut senast. Och det var ju lite billigare gäng idag. Så att, det var nog någonting. Det är bara att gratulera dem som väl var där med lite liten insats. För att jag trodde nog på en ganska bra chans. Mm. Det hände lite loppet också. Ja, det var klart att jag fick dödens där efter ett varv och det var väl inte riktigt vad jag hade hoppats. Varför? Jag förstår inte, Kenneke, han brukar aldrig släppa. Men det gjorde han idag. Ska Joakim farande det där varvet kvar? Joakim också, ja. Så lite tur hade jag också. Men du hade väl grepp in på upploppet där när ledaren galopperade? Ja, jag hade grepp på den tidigt faktiskt. Så sett, men det kunde ju komma någon. Men det kändes bra. Kan väl bli mer danskt ikväll för dig. Du har ju Black Mission åt Sten också. Ja, precis. Hoppas ju att han ska vara lika bra som sist. Så ska han nog ha en hygglig chans. Grattis till det här. Tack så mycket. Thomas Urberg, segerkusk. Anders F. Jensen, tränarvinnaren i V5 som heter Evolution on Track.